Även farligt. Varför då, undrade jag. Annars är man ingen människa, utan bara en liten lort. Sagor är inte farliga för barn, och det är inte drag queens heller. Men populism och intolerans, det är farligt för barn och för vuxna. När högerpopulister försöker bestämma över kulturen och förbjuda sagoläsande drag queens, begränsar de barns frihet. Friheten att skratta, inspireras och upptäcka nya världar. De kommer inte att nöja sig förrän hela världen är lika grå och trist som deras. Det här är en tid när vi behöver mer glitter, kärlek och regnbågar. Jag kommer aldrig acceptera att förtryck och fördomar håller någon tillbaka. Kan du berätta slutet av sagan? Ja visst, det kan jag göra. Han hade berättat för mig